Vi har checkat in på Ellery och beställt upp vin. Vill du ha? Och så här ser det ut i badrummet. Och så här ser jag ut. Det är söndag kväll och vi har checkat in på Ellery, som jag aldrig varit med innan. Inte du heller. Och vi ska väldigt inte spa. Jag tror inte det blir så mycket spa. Men vi ska äta 4 rätters. Och vi ska mysa med Joel och Melker som är inne här. Och de ligger och badar i poolen. Men vi ska möta dem strax. Vi ska bara dricka lite rödvin. Chilla lite, äta lite. Och sen ska ni följa med. Vi ska gå ner och äta frukost. Den här sängen är så mysig. Att den är typ 3 meter bred för det första. Och sen har jag sovit som en prinsessa här. Men middagen igår var jättemysig. Vi satt uppe till 12 och bara snicksnackade åt hur många rätter som helst. Och nu ska vi ner och äta frukost. Jag har ett möte om 20 minuter. Jag vet inte hur jag ska hinna den. Vi vill också boka en resa. För typ en helg. Eller vill du ha en vecka? Okej, en lång weekend då. Vi vill ha värme och vi vill... Vad vill du mer? Det spelar ingen roll. Jag tycker Portugal. Vi vill åka till Portugal. Min finaste morgonrutin är att åka till lillebrors. Gud, alltså jag hypar det istället så mycket. Men det är så bra. Åka till lillebrors, köpa på mig en frukostmacka, en liten kaffe. Vänta, jag måste hitta kartor. Och sen starta dagen. Men att bara, alltså det är ju som vardagslyx. Och äta den för alla. Anyway, idag är det tisdag. Vi är en dag in i veckan. Och ska vi se. Jag ska gå iväg och lasra mig. Hatar att jag sa det så. Wow, vänta lite. Ursäkta mig. Det är mycket nu hörni. Jag ska åka och lasra mig på Berias Beauty. Och det är en liten bit utanför stan. Så att jag sitter i bilen och är på väg dit. Det är ganska mysigt att köra bil på morgonen. Och bara komma i intuned för dagen. Alltså jag lasrar ju allt, vilket är väldigt skönt. Speciellt jag som är mycket bikini. När jag surfar så är det liksom, slipper jag röda prickar. Ni fattar. Så att vi ska åka och fixa det. Och sen ska vi hämta upp Amanda och starta jobbdagen. Jag har min jacka på mig. Alltså jag har liksom varit funderat på vilken vinterjacka jag ska ha. Och nu har jag klickat hem den här jackan från Axel. Jag har inte värmt upp mitt tal än. Nu har jag klickat hem den här jackan från Axel Arigato och den är asmysig. Så om ni funderar på vilken varm jacka ni ska ha, recommend. Väldigt mysig. Nu har Amanda fått se kontoret innan det renoveras. Jag håller på med offerter hit och dit och hantverkare och olika materialval. Det är mycket som har med det här kontoret att göra. Som friterar min hjärna men som kommer bli så bra. Jag klipper in lite så ni får en känsla av hur det kommer se ut. Jag vill inte säga för mycket. Ni får se när det är klart. För att nu håller vi på att hitta rätt hantverkare för projektet och Amanda får se kontoret idag. Stor milstolpe. Vad tyckte du? Perfekta kontoret.
Kontoret. Kontoret. Men det är också så här, man vill nästan liksom inte visa för att man säger det kommer bli så. Det kommer bli så bra, hörni. Men vi har käkat lite, alltså supersnabb lunch på Linnea. Det känns som att jag vill ha så mycket mer tid med mina vänner. Alltså en timmes lunch räcker liksom inte. Men vi har i alla fall snicksnackat lite och sen haft ett telefonmöte. Och nu ska jag springa iväg till Gast. Vi brukar ju sitta och jobba på Mahalo. Jag och Emilia som jobbar med för A-Design. Men idag ska vi sätta oss på Gast, hörni. Det är ett nytt café. Alltså vi försöker hitta våra sätt och våra ställen att jobba när vi inte har kontor. Och då är liksom, man får hitta sina olika mysiga kaféer. Och jag har ändå en lista på mysiga kaféer i Stockholm som jag kan klippa in här. Om du inte är härifrån eller precis flyttat hit eller bara vill ha inspiration på mysiga ställen man kan sitta och plugga eller jobba. Men vi ska i alla fall ses på Gast. Jag ska beställa mig en kaffe och plöja undan lite i designjobb. Det är lite skönt för att Emilia jobbar deltid för mig och hon börjar varje dag klockan 2. Så fram tills klockan 2 har jag liksom timmar på mig att bara beta av allt annat jobb. Och sen klockan 2 så vet jag att dagen är liksom dedikerad i design. Så det är lite skönt för min hjärna och så här. Nu säger jag ju då till Amanda som kommer sitta här en liten stund. För att hon har ett workflow. Men jag ska ta sig iväg för att gå över från Alice Stenlöf till i design. Alice Stenlöf låter ett speciellt din namn, men det är också mitt företag. Här har vi mina favoritkostymbyxor. Jag försökte länka dem när jag visade upp dem från min... Har jag pratat om det här i vloggen? Moa Mattsson X Naked. Jag vet att de finns, eller har funnits i grott. Jag vet inte om de är slutsålda. Men det är den mest otroliga passformen på ett par kostymbyxor. Oversized. Jag tror jag har storlek 40 i de här. De är underbara. Och det här linnet är från Gina Tricot. Och den här stickade lilla grejen är från Sara. And that's that. Och idag kör vi vans. Det är ganska soligt ute, men det är kallt. Så jag har också klickat hem, eller den visade jag igår, men, eller den visade jag i morse. Pycker nu. Min Arigato-jacka i alla fall. Ikväll är det ett event. För det är också sån grej nu i Stockholm. Alla hösten är igång så är det massa events. Vilket är askul. Men det blir lite mycket att liksom komma igång med jobb. Och träning, rutiner och att det är, man bjuds in på massa roliga events. Och alla tjejer ska dit. Alltså, liksom Ida, Jennifer, Filippa, Felice, alla ska dit. Och jag vill verkligen dit, men jag behöver också en kväll med egen tid. Så jag är liksom mellan att antingen går jag dit och möter upp dem, eller så har jag en kväll och jag plöjer undan jobb, går och tränar, tar en lång dusch och typ chillar i soffan. Fan vad tråkigt. Men också välbehövligt, jag vet inte hörni. Vi får se hur den här dagen blir. Men nu ska jag åka och jobba. Gud, det känns absurt att prata så här när världen ser ut som den gör. Men jag ska vara ärlig med er. Jag tror jag gråter lite varje dag för att jag är så överväldigad. Alltså utifrån min human design, om man tror på sånt. Mitt värsta tillstånd är när jag är frustrerad. Alltså jag kan börja gråta. Alltså jag kan börja gråta och börja prata om det. Alltså jag blir så arg så jag börjar gråta. Och så har jag varit hemma liten, alltså jag kan typ inte vara arg utan att gråta. Nu har jag suttit och bråkat med teknik, domän, fucking Loopia, alltså egentligen någonting som inte alls är svårt, men jag är inte teknisk och jag försöker fylla alla roller som går att fylla. Gud, jag börjar gråta för att det är så mycket intryck. Alltså jag är så skör. Alltså jag är verkligen ett litet barn i en vuxen persons stora kläder, känns som just nu, och skor. Med det sagt, alltså nu har jag liksom gått från kontoret. Vilket kontor? Jag har inget kontor. Jag har gått från fiket. Där jag suttit och jobbat. Och det är egentligen inte mer än att jag har alltså fastnat i en del av vad jag har velat få gjort idag. Så jag känner att jag liksom inte bockat av alla mina to-dos. Vilket gör att jag har fått ställa in ikväll. Vilket också är såhär, det är fine. Det är absolut inte värsta grejen. Men alltså, det känns ändå... Alltså frustrerande att fastna på en sån onödig task som inte ska ta så lång tid. Och jag kan typ relatera till när jag gick i skolan och så här. Hur kan en sak ta så lång tid för min hjärna att förstå? Jag känner mig så korkad och jag är så hård mot mig själv i den stunden. Så att jag blir så här. Alltså jag bara börjar gråta.
Så nu har jag gått där, alltså gått på gatan och bara bölat. För att allting är så överväldigande. Det spelar ingen roll hur gammal jag blir. Alltså om jag blir frustrerad, alltså jag börjar gråta direkt. Men jag är inte ledsen, jag är bara överväldigad och frustrerad. För att nu, det jag sitter med just nu är väldigt mycket detaljer. Alltså skapa mail, domäner, ska flytta över dem från min förr. Alltså mycket tekniskt som jag aldrig varit bra på. Aldrig varit bra på. Som behövs för att kunna jobba med allt annat som behöver göras. Jag lär mig så mycket i den här fasen av min karriär. Att jag blir som ett litet barn. Och ibland vill jag bara sätta mig ner och gråta för att det är så mycket. Inte för att jag är ledsen, men mer tänk typ ett barn. Tänk typ Ivy som har haft en dag på stan och fått för mycket intryck. Och så kommer hon hem och så börjar hon gråta för att hon bara är helt slut. Det är jag. Så jag sätter mig med min dator och har gjort det här. Du får ta den tid du behöver ta. Jag pratar mer med mig själv nu än vad jag faktiskt meddelar er. Men jag fattar inte vart alla timmar på ett dygn försvinner. Jag gör verkligen inte det. Okej. Okay. It's not that deep. It's really not that deep. Alltså hur blir man teknisk? Om man inte är en teknisk person. Hur blir man teknisk? Because I really can't. Alltså jag känner mig bara, alltså min hjärna bara fattar inte. Jag har ingen struktur. Jag förstår inte. Och så gör jag det ändå. Till slut löser det sig. Men alltså, vägen dit är lång. Det ska sägas. Vi hörs sen. Klockan är 22. Jag har tagit en dusch. Jag har tryckt i mig en sallad från Holy Greens. Och just nu sitter jag med offerter